Nu var jag tänkte att vi skulle prata. Vad vill du ha? Jobbhandskar, tjockhandskar? Jobb. De är ju sämst av alla. Men... ja. Man ska kunna använda kameran. Är du på den här? Gubbil.se. Jag gillar att alla bonusvideos är sponsrade av min hemsida som tillhör kanalen. Alltså kolla här! Det har varit flera år sedan vi hade så här bra vinter i Västerås. Så jag bor typ 7 stenkast därifrån. Ja. Och då tänkte jag att vi ska borra en massa hål idag för att se om vi kanske kan få upp en liten fyrhjulingsbana här eller någonting. Ploga någon god liten bana. Barnen har också fyrhjuling. På Mälaren får man köra typ vad som helst så länge man följer 70 km till min högerregeln. Vad jag minns. Jag ska googla innan jag lägger ut videon och lägga upp en text här om det stämmer eller inte. Men vi ska ta oss ut och borra lite hål. Vad vill vi ha då? 15 för fyrhjuling, 25 om vi ska ut med BMW. Ja. Det går att köra ut BMW här. Ja. Det är isdäck så. Och eftersom jag inte vet, jag vet ju inte om det här blir något. Därför är det här bonuskanalen. Måste ha när vi går ut på isen! Wohoho! Torsk! Ska vi borra en liten snabb här bara och se. Är det mer än 10 då kan vi gå vidare. Nu tog jag inte med någon tumstock så nu kommer jag få stoppa ner handen som jag alltid håller på. Dummar mig. Tack Momo och Varg för att ni har sponsrat den här videon med en isborr. Hur är pojka? Är det kritiskt med dig? Nej. Jag kommer inte börja frysa idag, det känner jag nu. Oj! Det var inte mycket att hänga i dem. Vi kommer ju braka igenom där ute. Den där gick inte, den böjde sig direkt. Jag vill inte känna med handen. Jag offrar, här, håll i. Det är fan kallt alltså. Håll i. Är det mer än dess? Va? Är det där kanten? Dit. Ja, det är mer än en dess. Hit är det ju en dess. Mm. Nästan 20 här då. Ja, det är bra. Då går vi vidare. Värm den där handen en stund först. Det här är alltså Mälaren. Den är prova den här eller? Enorm. Ja, det tycker jag. Inte så nära bryggan. Längre, lite längre hit. Så här. God. Så hör man så här. Jag kan lägga in en sån ljudeffekt om du gör det en gång. Det blir kul. Börja på. Vänta, ta bort lite snö först så att man inte blir lurad av hur djupt det är. Och så ska man ha bort den där slaskkanten lite. Ja, exakt. Är botten frusen? Ja. Det var inte så mycket. Min hand. Din hand? Ja. Typ 10-15 då? 15. Det är en riktigt fin vinterdag i alla fall. Och det är inga problem alls att gå på det här. Men frågan är, fyrhjuling, cross, snöskoter, bil, vart kommer vi dra gränsen? Där ute kan man inte köra för där ser man att det är mörkt. Men nu är vi vid en strand här och jag tänker så här, vi ska kunna ta oss längre ut från stan, ner mot landet. Oj, nu blir det motsol. Alltså det finns ju stränder mycket längre bort också som vi kan känna lite på och borra lite på. Vi får se vad vi hittar för kul. Någon liknande eller? Gör sådär upp och ner en gång. Ja, typ inte. Jag ser inga problem alls att gå här ju. Nej, nej, nej. Men jag tror att vi måste längre bort då, ut mot landet. Ja. Vi byter strand. Ja. Så, mot nästa is. Här kommer Robert, ner för backen. Trampar! Där. Håll fingret där vid kant. Vid märket. Mm. Ja, där.
dit. 20 är det. 20. Här skulle man kunna åka ut med bilen. Håll in, vi går ut med. Det här är precis vi. Det här är bra. Det är precis att man kan åka ner med skoter och hjuling och allting här. Ja, vi fortsätter. Alltså, det är ingen på ute. Ute på hela Mälaren. Förutom där. Det är ett helt gäng. Ska vi prova här eller? Man ser dem inte ens. Ja, kör. Ser du hur det ser ut här ute? Längre ut. Ser du att det ser konstigt ut? Gors, där. Ner. Där ser det konstigt ut. Så här. Ja, just det. Wait, no. Om det är till borsten då är det 30. Kan det vara det alltså? Ja. 28 kanske. Jäklar! Jäklar! Nu är jag ju taggad. Tack. Oj! Vad sjukt! Det där ser så sjukt ut. Det där ser så sjukt ut. Det här är stort då. Det här är... Nej. Nej, det här var Alice. Den understa är jättetunn. Ja, det är den. Men vad fan, det där är ganska mycket ändå. Ja, 15 är det där. Det är inte 20 längre. Det är 15 till den första. Ja, det är mer. Därifrån dit. Det är mer. Det här är 20. Alltså, ja, det är 30 lätt. Uppe i borsten. Ja, det var fortfarande 20 alltså. Men, dubbelis. Ja, men den andra, det var ju typ. Men varför, du behöver inte vara rädd för det här. Kommer Robert här, upp i backen, tar i. Han ser att han står nere, cyklar sig själv, kommer där, trampar. Bra, kommer han där. Bra, kommer han, trampa. Ja, kommer han här, trampar utav helvete. Det är fortfarande inga alls problem att köra fyrhjuling här, så att... Ja. Vi borrar oss runt här, som ett varv, och sen rakt ner tillbaka. Så får vi se. Ja. Ni som följer Kul på Hjul, alltså huvudkanalen, ni märker väl om det kommer upp en iskörning helt enkelt. Och om det är någon annan där ute som har bättre isvett än oss så kan ni väl kommentera hur det är med dubbelis och grejer, för att jag kommer googla mig till svaren. Nu börjar vi närma oss de andra fyrhjulingmänniskorna. Där. Går det att bete sig ut på eget bevåg. Jag börjar frysa, jag måste springa mig varm. Jag ändå tänka på att vi har typ mellan 7 och 16 minus varje dag nu. Så det blir djupare och djupare varje dag. Fortfarande 20 eller mer. 20 fortfarande. Gurra ska kolla måttet snabbt här. Så att det fortfarande är bra att gå på. Japp, samma. För där är båten. Alltså vi är snart vid den, Gurra. Chilla! Den bryter isen framför sig där. Och vi är nära de andra fyrhjulingfolken. De är där ute. Åh, vad sjukt! Men fortfarande lugnt. Ja. Vad hade vi här? Samma. Ja. Ja. Snyggt. Jaha, nu har Gurra, du måste jobba säkert 20 hål, eller? Totalt idag. Det är det nog. Så vi ska fortsätta borra oss i bredd och sådär, så får vi se. Fyrhjulingssnöskoter, inga som helst problem. Alltså de är ju 100 meter från oss. De kör ju. Så bil, nej inte än. Men om det fortsätter vara liksom 10-12 minus varje dag. Vecka, då ska det inte vara några problem. Vi får ha lite koll på dubbelis. Jag ska googla mig fram till alla de här svaren så att vi är säkra liksom. Så håll koll på huvudkanalen. För där blir det troligen massa is här. Kanske blir något här också, jag vet inte. Men för nu är det slut. Hej!